Ja, det är en cocktail av negativa signaler som sänker börshumöret. Vi ska reda ut vad som händer och så har vi haft en stor affär i Fastighets-Sverige. Välkommen till dagens börsfrukost. Ja, god morgon. Det är en cocktail av en rad olika saker som har hänt ute i världen. Det är lite ränteoro och det är brist på tydliga utspel från Kina-mötet. Och det är en rad andra saker som oroar marknaden. Vi har gäster i studion där vi ska prata med det här med. Vi har Gabriel Mellqvist, kollega från EFN. God morgon. Och även Peter Hedlund. God morgon. God morgon. Ja, det är en rad saker vi ska försöka smälta in som har hänt kanske under helgen och under natten som gör att börshumöret inte är på topp. Det ser ut att öppna lite neråt. Ska vi gräva lite i det här? Du kan få trissig nyheter från mig. Iran-konflikten fyller 80 dagar idag. Ungefär hälften med vapenvila, hälften utan. Small till i Förenade Arabemiraten. Drönarattack. Skickar upp oljepriset till över $111 nu på morgonen. Men stigande långräntor världen över är ju den stora börsorosfaktorn skulle jag säga. Ja, och det här har vi gått och väntat på en längre tid nu tycker jag. Börsen har verkligen bara ryckt på axlarna åt hela Iran-konflikten och tänkt att det här blåser över. Och vi har ju lärt att man kan köpa dipparna alltid, men kanske annorlunda den här gången. Det finns bara en sak som verkligen biter på den här ruskigt starka börsoptimismen som har AI som bränsle och det verkar vara stigande marknadsräntor. Här ser vi G7-ländernas statsobligationer, alltså 10-åringar och uppåt, långa löptider som stiger till den högsta nivån sedan 2024. Om du vill kan jag sitta och läsa att den amerikanska 10-åringen på 4,63 på sin högsta nivå på ett par år. Japans 10-åring också på nivåer inte sett sedan 1997. Exakt. Och så vidare. Men det finns en skuldoro också i Storbritannien som har aktualiserats och börsen gillar inte det här. Nej. Och politisk oro ovanpå det. Och så höga oljepriser och så hög skuldsättning. Det är inte någon jättebra förutsättning kanske för att hålla räntorna i schack. Frågan är om AI kan rädda humöret den här gången också. Det får vi se. Det har ju varit drivkraften som har vispat bort all geopolitisk oro tidigare. Ja. Skuldoron är lite ruskigare tycker jag. Det finns ju också kanske en förtroendekris där någonstans. Att om man slutar köpa amerikanska statspapper och det här kriget drar ut på tiden, man blir lite orolig för, ännu mer orolig ska jag säga, för amerikanska statsfinanser så är det negativt. Vi ska försöka hinna med en ytterligare sak innan börsen öppnar och det är att det har skett en ganska stor fastighetsaffär i Sverige. Och i vanligheten kring de här bolagen som gör affärer med varandra nu så är det lite svårt att bena ut. Skulle ni kunna hjälpa mig lite när det gäller SBB, Klarabo och Svea Fastigheter? Vad är det som händer? Jag börjar så får Peter rätta mig. SBB gör sig av med sina sista fastigheter in i Svea Fastigheter med Klarabo som någon slags tröskel på vägen. De här två bostadsbolagen går samtidigt ihop. Så i bästa fall får du ett renodlat investmentbolag som heter SBB som förut var ett fastighetsbolag och så får du ett större och lite starkare bostadsfastighetsbolag på börsen. Exakt, och anledningen att man gör så att man går via Klarabo från SBB-fastigheterna förmodligen för att undvika närstående-problematiken för SBB är huvudägare i Svea Fastigheter. Men SBB har också köpt på sig Klarabo under det senaste året eller vad det är. Så att det här är lite pikant. Så är det, och Ilja Batljan har ju en historik av att göra affärer där han är på båda sidor av bordet. Men med det sagt så är att den här affären är faktiskt bra för alla inblandade. Jag skrev här om veckan om att det är så dyra förvaltningskostnader med små fastighetsbolagen, däribland Klarabo. Ja. Så man pratar om synergier nu på 120 miljoner och det är alltså nästan dubbelt upp mot Klarabos hela förvaltningsresultat i fjol. Kan man säga någonting om substansvärde? För det har ju varit ett väldigt snack om att det är många fastigheter som nu handlas långt under sina substansvärden. Exakt, och båda handlas ju runt 55-60% rabatt i det här fallet och därför blir det en aktieaffär också för ingen vill betala kontant för de här likviderna. Allting sker på bokfört värde vilket skulle vara ett betryggande besked om det inte var så att det här var en intern affär med aktier istället för riktiga pengar och inte riktigt någon extern part. Precis, och man vill gärna behålla så höga bokförvärden som möjligt för det är möjlighet för belåning. Jag tror inte det kommer förändra marknadens syn på fastighetsportföljer i dagsläget. Man kan fråga sig vad som blir kvar av SBB, hur högt skuldsatt. Det här är ju ett livräddat och renodlat investmentbolag nu, men det är väl lite grann skuldsatt som ett fastighetsbolag i trubbel fortfarande. Det här kan Peter bättre än jag. Man får
aktier, inte cash i den här affären. Men det ska bli intressant att räkna på de värdena som finns i SBB sen. Ja. Så är det ju, och det är redan känt att SB kommer att behöva sälja aktier för att täcka sina lån vad det lider. Nu måste jag avbryta bara tyvärr, för börsen har precis öppnat nämligen. Så jag tänkte vi skulle bara slå ett getöga på vad som händer här precis i början, så kan vi fortsätta den här diskussionen kring fastighetsbolagen. Men man ser väl att Stockholmsbörsen generellt sett öppnar ganska ordentligt ner, nästan 1%. Tittar vi på de här fastighetsbolagen som har gjort affär idag, så är Klara Bo upp 0,8, SBB upp 2%. Och sen har vi då även Smarta har kommit med rapport och är upp 8%. Och Intrum är ner 1,4. De gjorde en liten affär här på morgonen. Är det någonting som ni reagerar över så där när ni tittar på börsen, öppning och kurserna? Ja, men framförallt det här att Klara Bo inte stiger fast man får bud på sig kan man kanske tycka är lite anmärkningsvärt, men det är för att det inte är någon premie heller. Nej. Utan det är en ren fusion snarare än ett uppköpsbud. Men du har ju rätt där egentligen, att det känns som att det är en bra affär, alla tre vinner, för att alla tre aktierna är upp något i alla fall. Ja, på en börs då, kanske med sur och Precis. högre ränta. Ja, men dessutom på en börs som präglas av ränteoro. I vanliga fall brukar vi titta på SBB som en tydlig förlorare när räntorna stiger. Det var ju börsens trasigaste och därmed räntekänsligaste storbolag. Idag är det inte så, och det får vi väl se som ett litet styrketecken i alla fall. Bure har ju kommit med en rapport här på morgonen och den rör sig knappt något, och det kanske inte ett investmentbolag riktigt ska göra heller, med tanke på att det händer kanske inte så mycket. Det hände ju om inte annat mycket efter kvartalet tog slut. Ja. Silex-noteringen är det stora glädjeämnet för Bure. Det kom efter perioden vi tittar på den här rapporten. Men Mycronic satte ju nya rekord. Yubico visar livstecken. Man har sålt Ovzon, vilket jag kan tycka är lite trist, men man noterar en riktigt hygglig vinst där. Så att jag tycker väl att de positiva nyheterna i Bure överträffar de negativa. Det finns negativa inslag också i den här rapporten, som en nedskrivning i lilla Mentimeter till exempel. För det är det, de har 10% onoterat och det är det man får se nyheten i rapporten. Det noterade vet vi redan om så att säga. Men som ni är inne på, Silex är en rejäl förändring i deras värde. Och nu är det 20% rabatt i Bure. Silex är 15% av substansen ungefär. Så man får ju ändå att säga Silex plus 5% av resten på köpet i det här läget. Och det känns även som Mycronic har fått en liten slev av den här liksom håsen kring, som vi har sett i Sivers och Silex också kanske. Och de har ju haft Xvivo som har gått väldigt bra, så att det känns lite som en revanschläge för Bure på något sätt. Ja, men det är det ju. Kan vi inte bara säga något om revanschen i Smart Eye också då? Stiger rätt rejält på den här rapporten, vänder till lönsamhet, EBITDA är positivt för första gången på länge. Du har väldigt kraftiga försäljningsökningar. Roligt att det här bolaget hör till dagens vinnare på sin rapport. Kul! Vi har nu möjlighet att fördjupa oss lite i den här fastighetsaffären som har skett nu på morgonen. Och vi har Erik Hävermark som på länk, tror jag. Välkommen till programmet. Tack så mycket. Hej på er. Intressant affär och med olika delar. Kan du försöka bara kort reda ut exakt ungefär hur den här strukturen ser ut, så vi är med på vad som händer? Ja, men Svea Fastigheter kommer så samman med Klara Bo. I samband med det så kommer Klara Bo att förvärva en fastighetsportfölj från SBB, vilket totalt sett innebär att Svea Fastigheters fastighetsvärde går från 29 miljarder till nästan 47 miljarder. Lägenheter i förvaltning går från 15 000 lägenheter till 26 500 lägenheter. Så att Svea Fastigheter blir ett betydligt större, fortsatt renodlat bostadsbolag, men med mycket starkare finansiella kapacitet framåt. Vi minskar också andelen utvecklingsfastigheter, så vi stärker den kassaflödes genererade andelen av fastighetsportföljen i samband med den här transaktionen. God morgon, spännande affär. Kan du berätta lite om synergitänket då, nu när det blir ett större bolag? Innebär det ökad lönsamhet? Och hur ser portföljen ut geografiskt? Kommer man att behöva trimma och göra sig av med saker som sticker ut åt fel håll? Men vi ser ju betydande synergier. Jag menar, skala är viktigt. Det är viktigt att vara ett stort bolag, för då uppstår också en högre operationell effektivitet. Så vi har identifierat årliga synergier mot 5 miljoner. Om vi bara tittar på det operationella. Tittar vi lite mer långsiktigt så ser vi finansiella synergier om 35 miljoner per år.
Och tittar vi på förvaltningsresultatet då för det nya bolaget så ser vi att det kommer att öka med ungefär 16% per aktie när vi beaktar enbart de operationella synergierna. Så skalfördelarna är ju tydliga. Och från Sveafastighetens perspektiv så kan vi den här portföljen väldigt väl som ingår i transaktionen, framförallt den som kommer från SBB i och med att vi förvaltar den idag. Och det också gör oss väldigt trygga med när vi kommunicerar de synergier som vi har identifierat. Vill du vara vd för det här bolaget eller vem blir det och hur ser den diskussionen ut? Ja, men det kommer att utses en ny styrelse för det nya bolaget, om vi ska kalla för det nya Sveafastigheter. Tanken är att den nya styrelsen ska beslutas på extra stämma i juni och sen så är det förstås styrelsen som beslutar om hur ledningen ska se ut för det nya bolaget. Kan du säga någonting om skuldsättningen i det här nya bolaget? Hur ser den ut och är det bra nivåer eller behöver man jobba på det? Men kreditprofilen stärks för det nya bolaget. Tittar vi på skuldkvoten så minskar den nästan med 0,8 gånger. Sveafastigheter idag har ju BBB minus rating från Fitch. Men Fitch kommunicerade nu i morse att bedömningen är att efter den här transaktionen och efter att vi har förlängt kapitalbindning så kommer det nya bolaget ha en BBB flat rating. Så att kreditprofilen stärks väsentligt för bolaget och det är klart vi ökar ju andelen kassaflödesgenererande fastigheter. Sveafastigheter idag har ungefär 12% av portföljen är utvecklingsfastigheter. Efter den här transaktionen så kommer det minska till 8%. Rabatterna är påtagliga i både SBB, även i Klarabo och Sveafastigheter. Vad ser du kan man göra på marknaden här? Kan man sälja delar av beståndet till vilka priser då i sådana fall? Men vi ser en möjlighet att avyttra tillgångar till bokfört värde. Vi på Sveafastigheter sålde ju ett pågående nyproduktionsprojekt för några veckor sedan i linje med bokfört värde och vi ser möjlighet till fortsatt selektiva avyttringar för att återinvestera det kapitalet där vi skapar mest aktieägarvärde. Tittar vi på den nya portföljen så geografiskt är det fortsatt en väldigt stark exponering mot marknader som präglas av en långsiktig efterfrågan på bostäder. Men som i alla fastighetsportföljer så finns det ju anledning att hela tiden jobba med portföljoptimering och det innebär ju både förvärv och försäljningar. Det ingår ju en försäljning av fastigheter från SBB in i det nya bolaget. Rätta mig om jag uttryckte mig fel här. Varför fanns inte de fastigheterna med i Sveafastigheter från början? Kan du ge mig en liten historik och en känsla för vilken typ av fastigheter det var och varför de flyttas nu? Ja, men jag gör gärna. Det är ungefär 4 100 lägenheter. Det är fastigheter som jag nämnde i början som vi kan väldigt väl för vi förvaltar ju dem idag och anledningen till att de inte ingick när Sveafastigheter skapade 2024 var att de ligger i en given struktur, vilket då rent tekniskt gjorde det möjligt att ha med det i notering och skapandet av Sveafastigheter. Nu kommer ju SBB samman med transaktionen att lösa upp en given struktur och då möjliggörs då att ta med den portföljen i den här större transaktionen som vi nu avser att göra. Nej, någon annan nugget. Nu skjuter vi lite från höften. Det här är en ny affär för oss. Någonting du tycker vi har missat att fråga om eller något som är viktigt för att förstå den här transaktionen? Transaktionen är ju i grund och botten väldigt logisk. Det vi gör är att skapa en ännu starkare plattform för bostäder. Skalan ökar väsentligt. Vi kommer att ha fastigheter till ett värde på 47 miljarder. Vi kommer få en bättre likviditet i aktier. Vi får en ägarspridning. Vi minskar andelen icke-kassaflödesgenererande fastigheter. Vi stärker kreditprofilen i bolaget. Det blev ju bekräftat nu på morgonen när Fitch meddelar att de ser möjlighet för en up-notch i vår rating efter transaktionen. Och inte minst ett förvaltningsresultat som vi bedömer kan stärkas med 16% per aktie. Talar sitt tydliga språk. Det är en helt logisk affär att göra och vi är väldigt glada att nu jobba vidare mot den. Slutliga beslut kommer att tas på extra bolagsstämmor för Sveafastigheter respektive Klarabo i juni. Jättebra Erik, tack så jättemycket för att du kunde medverka i programmet. Tack. Tack så mycket. Vi har en del andra saker som händer. Vi har en agenda som vi skulle bara försöka titta på snabbt och vad som händer under resten av veckan. Vi har en del rapporter, utländska rapporter med svenska rapporter. Imorgon kommer till exempel Nibe. Det blir intressant med tanke på vad som händer i omvärlden och stigande oljepriser och liksom hur Nibe ser på sin efterfrågan.
Kopparbergs och Lagercrantz. På onsdag kommer vi ha spelbolag, Embracer, BioArctic, Adtech och sen har vi faktiskt Nvidia på onsdag som också kommer att sätta ton på börshumöret. På torsdag så kommer vi tar vi lite spelbolag och BTS och även lite andra utländska. Är det någonting som ni ser fram emot, som ni tittar på extra noga på den här veckan? Ja, men jag säger Nvidia som mina 3 tyngsta favoriter. Men det är ju roligt att följa Embracer-bolagen efter Coffee Stain-rapporten i förra veckan och att förstå särskilt Embracer-delens Sagan om ringen-inriktning framåt. Så tycker jag det är kul att det är mycket konsument. Walmart, Nibe, Kopparbergs, Ryanair idag. Ja. Flera nya indikatorer på liksom den vacklande konsumenten i världen. Ja. Ja, det är klart, Nvidia kommer ju sätta tempen på marknaden och börserna. Skulle det visa att det finns en liten spricka där någonstans i det här AI-racet så kommer det ju bli oroligt snabbt. Men annars tycker jag det är kul med också sagt Embracer, Asmodee är ett bolag jag gillar. Kopparbergs är lite hatkärlek till. Man får inte så mycket info i de rapporterna, men kan det bli en bra sommar där med VM för dem. Ja. Så. Har vi någon sekund över innan vi får in Morgan Stanley här bara när vi ska prata om Boliden? De är ner över 2%. Ner över 2% på en tragisk olycka. Det var ett ras som jag förstått det rätt i en gruva som Boliden driver med en allvarlig personskada eller ett dödsfall. Det här är väldigt tråkigt. Jag tycker man ska ta det på stort allvar. Det är jag övertygad om att Boliden gör. Möjligen så kan jag tycka att jag är inte säker på vilken typ av aktiereaktion som är rimlig på den här typen av... Men vi har också metallpriser som viker och sånt där, så det kan också säkert ha en viss påverkan på. Så kan det vara. Svårt att isolera, men det här är ju tyvärr Bolidens problem, att man brottas med vanligtvis mindre tragiska incidenter som driftstopp och trasiga maskiner. Jag tror att det här kommer ses som en väldigt ovanlig och olycklig händelse snarare än något symptomatiskt för bolaget. Och nu väldigt roligt, vi kommer ha med oss Marina Savolok som alltså är ansvarig för europeiska placeringar på Morgan Stanley från London på länk. Och det är väldigt kul att få ha en sån här person i programmet och prata lite generell strategi. Så jag ska övergå till engelska och I welcome you Marina to the program. Great to have you with us here this morning. Thank you. Thank you for having me on. Can I just start asking you, I mean, we have a lot of rate tensions in the world now, and we see stock markets reacting on this as well. Could you just comment on the latest development on what's happening now in the rate markets? Yeah, I mean, I think the rate market is reacting to what we're seeing in the Strait of Hormuz, which has been the case for a while. But as time goes on, these moves can become increasingly rapid, a little bit more disorderly. We actually just put out our outlook for European equities. And one thing we did was we mapped what companies will do if the disruptions in the Strait of Hormuz last for another couple of months, if they last to end of the year. And I'm seeing a huge share of companies that are seeing OPEX inflation that are planning to pass this on or are beginning to pass this on. Completely different to Liberation Day. That's quite interesting. So this could be a bit of a snowball in worst case. If this continues, companies passing on increased costs, creating more inflation. Yeah, exactly. And you have companies passing on not just direct energy inflation at this point. You're getting companies passing on the second round effects of that energy inflation, the third round effects, for example, plastics. Chemicals has been one of the sectors that's seen the most demand destruction, and that's having an impact on just regular consumer goods. Yeah, because I saw you have a quite positive outlook. If we look through the Strait of Hormuz, for example, you see quite a good still upside on the indices. Is that because we have such a good earnings season in looking back to, or what are your reasons for this? Yes, we have a base case. We have 4 scenarios, basically. We have a base case, moderate bear, bull, and bear. Let me just focus on base and moderate bear. Base case assumes that in the next 2 to 3 months, we start to see an easing in the Strait of Hormuz disruptions. And then thereafter, after we start to see that easing, we expect interest and flows to return to European equities. Because ever since the Iran escalation, our flows have completely basically slowed to a halt into European equities. And our view from about mid-April is that we're going to go choppy sideways until the uncertainty is cleared.
Our moderate bear scenario is basically that earnings keep going up. The reason earnings keep going up is because in the very near term, inflation is actually good for European equity earnings. We have a lot of real assets. Energy is a really big share of the earnings pie as well. So earnings keep going up, but at the same time, the multiple contracts. And the combination of the two means we go choppy sideways. As bad as it sounds that the bond market is beginning to react to this, we actually think the bond market reacting to this may cause the two sides to come closer together on a resolution, and that could unlock the upside that we see for European equities beyond the Strait of Hormuz, which is about 11% upside to June next year. Yeah. So essentially, choppy markets could be an sentiment, a driver of change, of good news in the Strait. The bond market in particular, I think, could drive a policy response. Yeah. So then we can stay within either the main scenario or the slightly bearish one, even after today's market volatility and what we saw last Friday. So we expect to stay in the moderate bear scenario, which is choppy sideways for European equities. We expect to stay there for the next couple of months. And then you'll have a lot of rotations under the surface. So we would avoid bond yield sensitive sectors, for example. Cyclical sectors, XAI, will come under pressure. Even AI itself will have more volatility like we saw on Friday, we think. So we have a preference for defensive sectors in the next couple of months. So we stay there. That's kind of like a 2-month scenario in our view. And then once we get start to see a resolution on the Strait of Hormuz, hopefully, then we would move to our base case scenario. There is also a bear case, which is that we don't get a resolution in the Strait of Hormuz. And in that scenario, we think it's a low probability, but in that scenario, then you're talking about, based on our mapping, 55% of the European earnings pie that will see downgrades. Yeah, so that's very interesting. You look into the sectors. Can you also break it down in terms of European markets and where you see the best opportunities in Europe? Yeah, so we run a data-driven model which incorporates the energy disruptions, incorporates accelerating AI, and on the basis of that model, the number one sector in our model is semis. I mentioned the sector can have some volatility, but for even a 1-month, 2-month view, and for the medium term, we really like the semi sector. Has by far the most positive earnings revisions of anything in Europe. We also like the utilities sector, it is at risk because of bond yield moves, but it's becoming less correlated to bond yields, and it's really exposed to AI as well through powering AI. And then we like a number of defensive sectors that are smaller, like tobacco, food retail. We still like the defense sector, even though it's coming under pressure recently. Yeah. You weren't too keen on Sweden and Denmark, I could see in your Yes. in research. Sorry about that. I mean, our model is very bottom up, so it's more about the sector composition. In the case of Denmark, it's especially the pharma sector that's driving that down. Yeah, understood. Any thoughts on healthcare more broadly? The pharma sector has been under pressure in Denmark. If you look at in many parts of the world, healthcare looks a bit cheaper than other sectors. Your thoughts? Yeah, I mean, there was a phase earlier this year where people were getting very excited about the pharma sector. And that was when we had the AI disruption theme, and it was viewed as a place to hide when people were looking for hiding spots. That was around February. And since that time, the sector has been fading those moves. In our model, the sector never had the kind of standout fundamentals to justify upgrading. It was benefiting from sentiment. Now it's fading that sentiment. We actually think it's more exposed to AI disruption than the kind of general view out there, because one of the areas of exposure to AI disruption is high R&D to market cap, which pharma really has, because all of the big labs are talking about disrupting R&D. So in our model, basically, to sum it up, pharma is kind of middle of the road. It's in the middle. It's decent fundamentals, but it's not standout. And then it has a little bit of overhang in our view from rising AI disruption.
So, I mean, what would be the key things that we should look out for in the rest of the year? Is it if the Strait of Hormuz, that's one thing, but is it other things as well that you see that are important to just keep on track where we're heading? Well, we are seeing improving earnings, which I really do think you need the Strait of Hormuz to start to reopen for that to be sustained. Obviously, we've seen very strong earnings in the US. I think it was 16% median earnings growth this quarter. But Europe also had strong earnings and broadening earnings. So for Europe, we have something like a 6% median earnings growth this quarter, and that's a very big improvement from prior quarters across our metrics on earnings. So we're tracking earnings, and especially if the Strait of Hormuz eventually reopens, if that broadening continues, because that could really benefit Europe. And then something else we're watching much more closely than um, I've personally watched in the last 4 years is the signs we're seeing out of Russia, Ukraine. And we see signs that we could at least have a pathway that's worth monitoring now to some kind of more sustained ceasefire, maybe later this year. Yeah. A pathway, it's not a certainty, but that's something we're monitoring closely because if we did get that, the last time hopes on that were high, we had huge inflows into European equities. If I could just ask you, if you take the consideration on the strong earnings seasons we'd had, if you look at the historical levels in terms of valuations, how are we trading there in terms of historical levels? We're trading a little bit above historical levels in Europe, so we're about 14.5 times PE. It depends how far back in history you go, but we're slightly above, let's say, long-term history. If we're going to cycle highs, and a lot of our indicators like M&A, corporate leverage, stock level dispersion, they're not yet at cycle highs. If we're going to go to cycle highs, we can get up to 17 times PE. The US obviously has moved much higher. And something important as well that we're tracking is that the European discount on a like for like basis, so sector neutral versus the US, has broken out of a 10-year downtrend. And it's held that despite the situation in Iran and the Strait of Hormuz. So we, in our base case, we see actually the valuation going higher to 16 times. Yeah. So, I mean, if Strait of Hormuz resolves in a couple of months' time, we could see a 10% growth in terms of if you look at the index for the next 12 months period. Is that correct? Yeah, we Yeah. have about 11% upside, exactly. Okay. It sounds good. Thank you so much, Maria, for being a part of the program. Really happy to and interesting to hear your thoughts on the market. Thank you so much. Thank you. Ja, vad ska vi säga? Intressant att få höra en sån här strateg från Morgan Stanley, hur de resonerar. Tycker ändå var att de hade en balanserad syn på att Hormuzsundet kan skapa prisökningar. Det kan vara positivt för bolagen i då åtminstone det korta perspektivet för man kan öka vinster, men problem på längre sikt. Jag gillar också scenarioanalysen med olika möjliga utfall. Men undrar om man även om man inte underskattar hur långdragen den här konflikten ser ut att bli även på kloka stora investmentbanker. Ja, men överlag positivt därifrån. Samtidigt som hon också medger att börserna är lite dyrare än vanligt. Så att det vill ju till att den här vinsttillväxten verkligen infriar sig. För att rätta mig själv, vi pratade om Boliden tidigare. Det verkar ju som att personerna som drabbats av ett ras i gruvan klarat sig, inte oskadd, men klarat sig tämligen väl och ligger på sjukhus nu och mår bra, vilket är trevligt förstås att höra. Det var ju skönt. Jag tänkte kanske vi bara kort skulle nämna någonting också om att vi fått ett datum för SpaceX IPO i juni. Och det är ju inte vilken IPO som helst utan världens största IPO. Man ska ta in 750 miljarder kronor och närmar sig en värdering på 2 triljoner. Det ska vi säkert kunna prata mer om i kommande program och det ska bli intressant att se vad det får för effekt på börsen. Det finns ju olika scenarier man kan tänka sig att man vill ha en väldigt stark börs inför en sån här börsnotering, att ingenting får gå fel. Samtidigt ska det in väldigt mycket pengar i den här emissionen. Var ska de pengarna komma ifrån? Så att det ska bli väldigt intressant att följa den här superemissionen.
Och det är kanske just det vi ser nu, för att allting går ju ner så att säga. Man säljer av obligationer, man säljer av aktier, man säljer av råvaror också, annat än oljan som stiger lite då. Så att någonstans tar man ner skuld eller börjar samla ihop lite pengar till eventuellt IPOs. Ja, och det känns ju som att det är flera sådana här typer av megaemissioner som ligger bakom och liksom avvaktar lite sentimentet kring SpaceX. Så det ska bli otroligt spännande att höra olika synpunkter på just vad det här betyder för det är otroliga pengar som ska in här också. Var ska de här pengarna komma ifrån? Pengar ut från andra ställen för att finansiera IPOn. Men du kan vända på det också. Den här IPO-marknaden har ju blivit... Vi är vana vid att aktiemarknaden är till för att unga företag ska få en möjlighet att ta in kapital. Så är det ju inte i de här bolagen. De här börsnoterarna handlar ju snarare om att redan väldigt förmögna ska kunna göra exits. Och jag tror att många människor kommer att tjäna väldigt mycket pengar i samband med den här börsnoteringen. Kanske ska de pengarna i sin tur ut på andra ställen på börsen. Jag är inte säker på att det resonemanget är bättre än Peters, men jag tycker flödesdynamiken här är väldigt spännande. Stort är det och betydelse kommer det att få. Ja, jag är helt övertygad om att vi kommer att prata mycket SpaceX och vad det här betyder för börsen. Idag så avslutar vi programmet tycker jag och det har varit väldigt trevligt att ha er med som tittare. Vi är tillbaka med börslunch som vanligt klockan 11.45 och börsfrukost som vanligt resten av veckan. Får jag pausa dig? Absolut. Vi har ju en stor rörelse i Sivers Semiconductors värld, ner nästan 10% på en Stockholmsbörs som är ner bara 0,7%. Inte så surt som man kanske hade kunnat vara. Nej, det är nästan som man missar en sån här nedgång med 10% därför att det är vardagsmat idag. Men det är stora pengar som är i rörelse hela tiden, det ska man inte glömma. Lite mer negativt nyhetsflöde på sista tiden i Sivers skulle jag säga. Även om det är jag själv som har skrivit en del av de artiklarna så ska vi inte analysera min egen insats här. Men den här uppställningen i redovisningen kan ju tolkas som problematiskt, det kan också tolkas som positivt. Det kanske syns det att du får en slagigare aktiekurs nu, att det finns olika syn på bolaget. Och en lite surare börs kanske tar ner riskaptiten lite, att man inte vill spekulera i en sån här aktie som är väldigt spekulativ. Men det är ändå mest omsatt på Stockholmsbörsen idag. Och jag såg att blankningen är nu upp över 9% i Sivers. Så att det finns andra fraktioner där ute som inte är så övertygade om det här bolaget heller. Men det är ju en spännande aktie att följa. Det är fortfarande en av börsens absolut mest omsatta aktier. Så det ska vi hela tiden följa och nämna. Jag försöker igen då avsluta med en tack för idag och var försiktiga där ute och så hörs vi och ses senare. Tack! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.